Uppgift 8 handlar om en kanin som sätter världsrekord i höjdhopp. Och vi har att den där formen gäller för höjden på hoppet, där h är höjden och x är hur långt den hoppar. Så att om vi skulle skissa det där, så säger vi att kaninen hoppar där och så hoppar den så här ungefär. Och det ser ut som en andra grads kurva, precis som det här. Lessenman minus framför x2, ja, det borde stämma. Så x är avståndet från avstampet åt det där hållet. Så hur högt hoppade kaninen? Och nu måste vi kunna lite grann om andra grads funktionen här. Kaninen ska ha högsta höjden precis över hindret här. Högsta höjden finns alltid mitt på den här vid symmetrilinjen. Då tar vi reda på symmetrilinjen genom att sätta det lika med 0. Och där kan man göra på två sätt. Man kan lösa med PQ-formen. Då börjar vi med att dela med 4. Alla. Jämför man också. 0 är lika med x minus x2. Minus får vi inte ha på x2, så vi flyttar över. X2 minus x är lika med 0. Jag flyttar över båda. Vi börjar med PQ. X lika med. Byttecken på siffran som står här. Och det här är en etta. Minus 1. Plus 1 delat till 2. Plus minus. Och här behöver vi inte göra mer. Därför att det där är ju symmetrilinjen. Så en halv eller 0,5. Vad ska vi använda det till då? Jo, då vet vi att efter en halv meter så här, då finns högsta höjden. Så då använder vi den här halvan, eller 0,5. Stoppa in i formen. H 0,5. Det vill säga stoppar in 0,5. 4 gånger 0,5. Minus 4 gånger 0,5 upphöjt till 2. 4 gånger 0,5 är 2. Minus 0,5 upphöjt till 2 är 0,25 gånger 4, och det blir 1. Så en meter högt hoppar den här kaninen.